Kära dagbok, eftersom du och jag nu ska bli goda vänner så ska jag till allra först berätta lite om mig själv. Jag heter Anne Frank. Lördag den 1 januari 1944. Ett nytt år har börjat igen och fortfarande håller vi oss gömda här uppe. Nu har vi varit här i 1 år, 5 månader och 25 dagar. Det verkar som att livet skulle ha stannat av. Avstånd är aldrig familjär. Vad du får respektera dig. Försök bli som Men nu började jag kommentera mig precis som du gör med Margot. Nej, tack. Torsdag den 20 april 1944. Jag känner att det håller på att bli vår. Det känns både i kroppen och i själen. Jag känner mig oerhört förvirrad. Jag tänker att hela världen är någon sorts utvecklingsfas just nu. Precis som där som jag var då när jag grälade med mamma. Det är lördag idag. Mitt varklare kommer först på måndag morgon. Ni måste få reda på vad ni är. Vi kan leva i den ovissheten. Nej, pappa, gå!